tycker om den här bilden. Och jag har det här på kontoret, den här tavlan. Varför har du inte hemma? Ja, jag har så mycket där ändå. Vad har du betalat för den här, om jag får fråga dig? Jag har gett 1,5 miljoner för den. För ungefär 24-25 år sedan. Du borde få omkring någonstans mellan... 'Tagit oss ända till Nässjö i den del av Småland som ibland kallas för möbelriket. Här har många av våra största möbelindustrier sett dagens ljus. Fast idag hoppas vi på lite äldre möbler än så. Nu kör vi! Vet du vad det heter? Nej. Det är inte. Jag visste när jag höll på med det här på 70-talet. Så. Men det heter... Ja, du vet eftersom det är det. Du kommer till mig sen, ja. Så ska jag berätta vad det är. Ja, visst. Mm. Gå inte till honom, för då får du inte reda på det. Kom nu så gå. Är det du som har sagt att det här är en skruvmojäng? Är inte en skruvmojäng? Knut är lite stygg så ber jag honom sätta in 3 fingrar. Och sen får jag hantera de här 3. Så, packa gärna upp något, hörni. Det där var fint. Att ha en stol tillverkad i ek. Ja. Där det inte fanns så gott om eka. Amen, älskade vän. Har du slagit sönder den? Mm. Och samtidigt så kan jag vara lite gladare när jag tittar på den där hunden. Det här var väl tråkigt? Va? Ja. De ser ju ut till att vara från 1800-talets andra hälft. De är inte det. Mm. De är kopior. Det är tråkigt när någonting går sönder, men värdet är inte mycket. Sådär. Men däremot så kom du med den här bronshunden. Mm, och sett så väl gjort. Det är min dotter köpte den, inte jag. Hon köpte den från Eksjö auktionshallen. Och vad kostade den? Kommer du ha den? 1400. Vet du vem som konstnären är? Jag vet att han är fransk man. Ja, det står P.J. Men. Den här, Pierre Jules Men. Ja. Det är en ganska berömd skulptör under 1800-talets andra hälft. Ja. Hon svimmar min dotter sen, jag lovar dig. Så det här är alltså en utomordentligt bra skulptur av Pierre Jules Men från 1800, ska vi säga, 80 cirka. Och jag skulle vilja säga att idag så får du mellan 5 och 8 000 för den. Inte mer. Jag tror du ska säga mer. Och här hade du ju lovat att du skulle göra henne glad. Ja. Du gjorde henne ledsen för att de var trasiga, men den här skulle göra henne glad. Ja, men alltså jag tycker att det här är en jättefin skulptur. Och hur ofta går du på auktion och köper någonting för 1400 som du sen lätt kan få 6 000 för? Okay. Det är inte ofta. Nej. Du blev lite glad där, va? Okay. Du blev glad. Bra, tack Knut. Hey Julie, look what they're doing to me. Trying to trip me up, trying to wear me down. Julie, I swear it's so hard to bear it and I'd never make it through without you. För det första så är det min farfar som hade glas och han bodde i Eksjö på Norra Storgatan. 47 var numret. 47 var numret? Ja. Och där firade jag nog 30 jular på raken innan jag träffade frugan. Men sen var det så på min farfars sida, att min fars sida, att äldste sonen skulle ha det här glaset. Så när min farfar gick bort 1961, då var det min far som fick glaset. Och nu är det jag som är kvar som har glaset. Var det nytt glaset då när farfar fick det, tror du? Nej, det vet jag inte. Och sen tror jag det är med träet här nere. Ja. Det tror jag lite av senare datum. Ja, jag har fått för mig. Jag kan ju hålla med dig att någonting måste ju ha hänt, eller hur? Ja, det är spräckat där i. Det har gått av helt enkelt. Men det som är så trevligt är ju att då har man inte slängt glaset. Nej. Foten har gått av. Ja. Och så har man då
svarvat den här träkoten? Ja, det har skett på 30-talet. Alltså, det vet inte jag. Ja, det kan nog vara tidigare. Du. Det här kan säkert vara gjort på 1800-talet, ja. Om man ser hur det ser ut. Va? Så det där är inte någonting som är nymodigt gjort. Utan... Nej, det är det sannolikt inte. Men för glaset däremot, det är ju gjort på 1700-talet. Så länge sedan. Jaha, du. Det är 1700-talet. Jaha. Och det är gjort nere i Böhmen. Böhmen? Ja. Så nu fick jag reda på ett och annat. Ja. Det är så trevligt här med då de här... Dels den lilla fågeln som sitter här och med de små kvistarna omkring. Ja, alltihopa är ju med. Ja, och sen när man vänder på det så står det ju vivat. Vivat, ja. Och det vet jag inte vad det betyder, men... Nej, det är latin och det betyder... Ja, det är alltså leve. Leve, ja. Ja, leve. Ja. Värde, har du tänkt på det någonting? Nej, jag tänkte ett par hundra kronor och alltid ett par tusen, men det har jag inte tänkt på. Jag tror att ett par hundra är för lite. Men jag skulle kunna tänka mig att man kan nog mycket väl få en mellan 2000 och 2500, kanske om man har tur, upp mot 3000 för det. Men nu är det ju en släcklig nog, då ska jag behålla så länge jag är med i livet. Ja. Och sen får andra träta mot. Det är alltså en typisk gruvmojäng. Det är det, va? Ja, det är en skruvmojäng. Skruvarna har du här och mojängen sitter här, va? Man joggar in tre olika möss, tre olika storlekar. Okay. Och så klämmer man fort som attan så att man behåller dem kvar där inne. Det måste vara något sånt här. Det måste det vara. Ja, det måste vara. Du vet vad det här är? Ja, jag tror att det är tändningsdon. Mm. Ganska bra. Det är ett elddon med flintlås. Från Sydtyskland har jag hört att den kommer från. Från Sydtyskland, Och det är lite svårt att säga, för alltså om det hade varit svenskt så hade det varit väldigt, väldigt likt. Ja. Men det är en sak som gör att jag tittade till lite extra här. Okay. Det är den här inlagda mässingstråden här. Ja. Den känns inte så svensk. Helheten här gör att jag vill säga 1700-talets senare hälft. Okay. Hanen har jag prövat nu här. Den är väldigt seg. Men den ska du dra tillbaks. Och mellan de här läpparna ska sitta en flintsten. Jaha, okej. Okay. Och när du väl har satt hanen här i halspän, säkringsläget, och lagt ner fnöske, då fäller du tillbaks eldstålet här. Va? Och då tänds gnistan? Nej! Du drar tillbaks hanen ytterligare ett steg. Och när du sen avfyrar det, du har avtryckaren här, så åker hanen fram, slår mot elddonet. Ja. Där, det bildas en gnista då, som går ner och antände fnösket. Va? Men ett föremål som på sin tid då kostade en del. Mm. Och inte alls alla hade råd med. Jag skulle nog tro att vi hamnar någonstans på kring 10 000. Och kan bli några tusen till om du vill sig väl. Så får vi väl hoppas att den får stanna i Nässjö. Ja, det gör den ju. Jag har bott människor i Nässjötrakten sedan urminnes tider. Se här till exempel. Ett medlande från en av de först kända smålänningarna. Över 1000 år gammalt. Fast på den tiden kan man inte säga att det direkt var någon rusning hit. Nässjöbygden var länge glest befolkat. Här var det mest skog och en och annan bonde. Tills mitten på 1800-talet då man började prata om att järnvägen skulle dras fram genom Sverige. Men alla var inte lyckliga över det där med järnväg. Det skulle bli dyrt och man trodde man blev sjuk av att resa så där fort. Och så förutspådde man att det svenska klimatet skulle bli ett problem för järnvägen. Ja, redan då. Men järnväg blev det ändå. 6000 rallare och 200 ingenjörer slet för att lägga rälsen genom Sveriges oländliga terräng. Och 1864 invigdes järnvägslinjen Nässjö-Malmö. Man kan inte prata om någon rusning hit till Nässjö då heller, men stan växte i alla fall med järnvägen i centrum. Och tack vare järnvägen kunde Nässjöfabrikörerna skicka ut fler pinnstolar och mer glas till omvärlden. Ja,
Järnvägen resulterade till och med i ännu fler smålänningar som kunde resa ut i världen. Idag är Nässjö den enda järnvägsknuten i landet där 6 järnvägar strålar samman på en och samma station. Och därmed har Nässjö blivit en av våra allra viktigaste knutpunkter. Knutpunkter! Min man köpte det här tillsammans med en del andra möbler på 70-talet. Ja. Ifrån en antikhandlare. Okej. Okay. Rätt så dåliga. Men det här bordet bland annat är i sitt ursprungliga skick. Nej, ja, det är inte riktigt i sitt ursprungliga skick. Det är det. Men det är ett väldigt trevligt skick. Bordet i sig är gustavianskt i stil. Och jag skulle mycket väl kunna tänka mig att det här är tillverkat i Stockholm. Jaha. Bästa kvalitet. Fina kanelerade gustavianska avsmalnande ben. Den här sargen, som jag nu säger, förmodligen är gjort en bit in på 1800-talet. Ursprungligen så kan den också ha varit glas som är målat. Men förmodligen så har det varit en glasskiva med en porfyrimitation på baksidan. Så det ska se ut som stenen porfyr. Och det har alltså försvunnit. Och det här är en vit marmorskiva. Om du känner på den och drar så här så känner man att den är inte helt slät. Och i den här branschen med antikviteter så har man alltid, det här är ju tumregler. Då. Tumregel 1, att det är lite vågigt så här, handslipat, den finns. Tumregel 2, att det är råhugget i bakkatt, det finns. Sen brukar det tumregel 3 vara att det ska vara huggen botten. Om du känner lite på undersidan, jag ska lysa här också ska vi se. Är det lite grovt där? Ja, det är det. Tycker du det verkligen? Jo, men det är inte så. Nej, det är inte så polerat, men det är inte kullrigt. Nej, det är det inte. Nej, då stämde inte det riktigt. Nej. Nu är det ju så att antikviteter, där finns det alltid undantag. Och det där kullriga, det stämmer för de svenska skivorna. Med kolmårdsmarmor eller Ölands kalksten, Gotlands kalksten. Din skiva är lite bättre än så. Den är från Italien. Och då kan det vara så här slätt. Inte polerat, men slätt på undersidan. Så att det är en dyr importerad italiensk marmorskiva på en fin Stockholms gustaviansk konsolbord. Sen är det lite då förändrat i ytan. Och det brukar vi säga usch och fy. Men i det här fallet så är det så att det här har hänt då under brukstid. Man har inte ändrat utseendet för att det ska bli en dyrare antikvitet. Utan det här har blivit under årens gång. Och det kan man tolerera när det ser så här bra ut. Så att jag tycker då att fantastiskt fint gustavianskt bord med en liten förändring på 1800-talets mitt. Och jag skulle tro att på en auktion så skulle det här kosta någonstans mellan 25 och 35 000 kronor. Någonting så. Det var något att höra för en smålänning. Det var det. Jag tror att det är övre delen på en fiol. De hade så tjocka strängar på den tiden på fiolerna så man hade stämskruvar. Ja, du hade säkert kunnat få mig att tro det. Den här tavlan är ganska skitig faktiskt, ska jag säga det. Är det inte läge att tvätta den, tror du? Ja, men det vet jag inte hur man gör. Jag har inte en aning. Jag vet att min pappa har fått den utav sin syster. Och min pappa fick den någon gång på 60-talet, tror jag. Han var väldigt glad i den, men han själv visste inte heller så mycket om den. Och vet du vem som har målat den? Nej. Inte det heller? Nej. Kan jag göra någonting som man egentligen inte får göra? Jag tar ett saliv på fingret. Och så ser du, så gör jag så där. Och då ser du. Ser du att det finns en signatur där? Ja. Ja. Där står det då Gustav Karlman. Eller Seger Karlman står det faktiskt. Men Gustav Karlman. Ja. Karlman tycker jag är ganska spännande. Och det är ju en 1800-talskonstnär. Ja. Född 1821 i Malmö. Malmö, Malmö. Och som utbildades först till jurist faktiskt. Jaha. Men sen bestämde sig för att bli konstnär. Och han gick på konstakademin. Och han for till Düsseldorf som många andra konstnärer under mitten av 1800-talet. För att lära sig att måla. Han sen kom tillbaka till Stockholm. Så blev det foto. Och inte så mycket måleri. Så han är framförallt känd som fotograf. Och det är där man tycker att han har gjort sin största gärning. Varför jag gör det här nu är för att jag tycker att du faktiskt ska låta rengöra den här målningen. Ja. Jag tror att du, om du lämnar den till en konservator, kommer få en helt annan stund och en helt annan klarhet i bilden. Ser man lite på priserna så är priserna för Karlmans måleri inte så jättehöga.
Men vad säger du? Vad tror du? Kan jag gissa? 5 000? Jag vet inte, en aning. Nej. Jag skulle säga, i och med att det är en sån publik bild och det här är vad många söker efter, så tror jag att i varje fall omkring 10 000 skulle du komma. Oj, ja. Så det var väl ganska trevligt. Nu vet du vem det är. Ja. Och vet också priset. Ja. Jätteroligt. Ja. Du undrar, vad tror du ungefär det skulle kosta? Alltså, det är ju inget komplicerat konservatorsarbete det här. I och med att du inte behöver göra massa retuscher och annat. Så det är en utrengöring. Och jag är med kanske en tusen där. Mm. Jag skulle definitivt göra det. Hejsan, smålänningar! Hej. Har jag en bra dialekt här nu? Och så, och så det är så det ska vara. Så det är. Får vi lov att titta på den? Ja, visst. Ska jag inte tappa den, för då blir ni ledsna på mig. Det här var ju vackert. Har ni den framme? Ja. Ja. Och så vänder vi på den. Konstigt. Ja. Det är ju landet Kina, säger jag. Och så säger lycka till. Nu får du den här praktvasen så här. Den är till för. Ja. Den är ju så tung och otäck. Svärd är ju till för att döda med, kanske i första hand. Men jag tror kanske inte den just... Den verkar för tung. Ja. Sätt den i en sten. Försök att sätta den i en sten och se vad som händer. Det här står i vår matsal. Och där har det stått sedan 2001. Och jag ärvde den efter min pappa. Och han i sin tur ärvde den 1971 efter en kusin. Hon köpte möblemanget efter Eva Krygers död och utav dödsboet. Så har den kommit till vår familj. Och det här möblemanget består av 8 stycken stolar, ett stort skåp som vi har på bild här med fantastiska smidda beslag. Och det är väldigt fina jugenddetaljer. Och om du ska prata om själva möbeln, det är ju en fantastisk kvalitet på, det kan vi ju se på den här stolen där med dig. Det är ett almmöblemang och med skurna tallrusker. Den här möbeln är ju gjord i NKs verkstäder. När man ser en jugendmöbel av den här digniteten och kvaliteten, då tänker jag på en arkitekt som är den främsta jugendarkitekten som vi har i mina ögon, och det är Ferdinand Boberg. Han ritade ju NKs varuhus några år senare, 1915. Och han var väldigt god vän med Josef Sachs som grundade NK. Och förmodligen så kände de här herrarna varann, och kände säkert Ivar Krieger också. Stockholm var inte så stort på den tiden. Den här typen av jugend är inte så vansinnigt lätt placerad. Det är inte så att du svishar runt och svishar in i en modern lägenhet. Nej, det måste vara högt i tak. Det måste ha högt i tak, och du måste ha en salong egentligen som det passar i. Och det påverkar naturligtvis en prisnivå. Men med den här historiken och man vet att det kommer från Ivar Krieger, kan man få belagt att det är Boberg. Ett värde borde ligga på någonstans åtminstone 50-75 000. Men med rätt köpare som tycker att det är spännande med att proveniensen Ivar Krieger, då kan det kosta ett par hundratusen. Oj. Så det blir väldigt stort spann, men det är så. Det är ingen exakt sanning, så att säga. Men med den här höga kvaliteten så har den verkligen potential att bli en joker, man säger så. Ja, det var roligt att höra det. Kaffe kvar där, är det. Jag bara väva på här. Här har du kommit med något riktigt gastronomika. Var har du fått den ifrån? Det här har jag köpt i en second hand-butik i Jönköping. Jaha, där skulle jag också varit. Ja, men nu var jag före dig där. Vet du vad det är för någonting? Ja, det är till att lägga varm kött eller... Ja, alltså när jag lyfte på locket så hade jag ju önskat att rostbiffen låg här. Nystekt rostbiff. Man ser här i botten hur köttsaften kan rinna ner här i den lilla skålen. Ja. Och precis som du säger, varm, ja, vi har ett hål här. Och där har man fyllt med varmt vatten. Så den här karotten är då, helt som du säger, till för det här med att hålla maten varm. Var kommer den ifrån? Ja, den kommer väl ifrån England, tror jag. Ja, och det här mönstret, det heter Willow. Och vi ser det nästan bäst om vi lyfter upp locket och titta i botten. Och Willow, det är världens mest kopierade mönster. Ja.
Det kom från början från Kina. Mm. Och det handlar om den unga, fattiga pojken som blir förälskad i den rika köpmansflickan. Och de får ju givetvis inte varann. Och det slutar med att de blir fåglar bägge två. För det, ja, det slutar olyckligt. Detta mönstret kom då till England bland annat. Och det var väl de som började, eller det var de som började tillverka det här mönstret från början. Men sen spred det sig över hela Europa. Så vi kan se det här på svensk porslin, vi kan se det på dansk porslin och vi kan se det på... Ja, över hela Europa kom det helt enkelt. Ja. Det här är inte så där jättegammalt det här fatet, utan det är faktiskt ifrån, jag skulle säga, omkring 1900-1920. Mm. Vad gav du för det? Jag gav 50 kronor för det. Varför var jag inte där? Ja, jag gör gärna 500 kronor för det. Absolut, alltså vi sätter nolla till. Och vi är ju några tokingar som gillar det här med mat, så att ja, någonstans 500-700 kronor för en sån här servis. Mm. För den har ingått i en hel servis en gång i tiden. Ja, du förstår att det här är ett av de märkligaste skåp som jag har träffat på. Jag har till exempel aldrig mött ett svenskt skåp som är har en bruten front på det här sättet. Uh-huh. Det har jag aldrig gjort. Uh-huh. Jag har ju sett ganska många skåp i mitt liv. Mm. En annan sak som jag tycker är märklig, det är att när du ska öppna här, va, så öppnar du denna dörren på detta sättet. Men då öppnar du inte den dörren automatiskt, utan här sitter det ju en bräda här i mitten. Mm. Och sen öppnar man den från insidan. Vad kan du berätta om skåpets historia? Det kommer från min fars familj, från Mörlunda, utanför Oskarshamn. Jag kan följa det, som jag säkert vet, till mitten av 1800-talet kan jag säga. Det är så många märkligheter. En av lådorna här till exempel. Ja. Så för det första, det här att man sätter dit ett bakstycke, att man fäller in det så, det är ju väldigt konstigt. Titta på laxstjärtarna här. Fruktansvärt slarvigt utfört. Titta här. Va? Det är ju riktigt illa konstigt. Det är inget finsnickeri. Är det? Nej, det är verkligen inget finsnickeri. Det finns ju inte en vettig snickare vid denna tidpunkten som håller på det här sättet. Alltså det är ruskigt märkligt. Och sen då så kommer man till beslaget. Ja. Har du sett? Har du sett vilken kvalitet? Nej, jag förstår mig inte på sånt här. Det är ju ett underbart beslag. Ja. Titta här så fint det är konturerat och genombrutet. Och titta hur man har fyllt i här med lite rödrosa under. Så väl gjort det på en sån här hemsk låda. Och nu får jag se någonting som också är ytterst konstigt. Är det så kul att se det så? Du ser att här har du ett välvt krön. Och egentligen så ska ju detta då följa efter. Men det gör det inte. Utan här ligger då, ska vi se hur det ser ut på den här sidan. Ja, här ligger den bara rakt så här. Och man tycker inte det gör någonting att det här sticker fram. Men egentligen så är ju inte det så där jätteestetiskt snyggt när man ser det, eller hur? Nej, men man har ju de här stängda för det mesta. Ja, för det mesta. Ja. Men titta på insidan. De är fina. Titta på insidan. Mm. Och ibland vill man ha det så här. Och ibland vill man ha det så här. Och vad står det här? Där står det... Olof Nilsson. Nilsson. Mm. Och sedan här så står det... LCND. Det kan vara Lovisa Carolina Nilsdotter till exempel. Men framförallt så har du en kvinnligt monogram här. Och du har en manlig där. Så vi kan nog räkna med att det har med ett giftermål att göra. Okay. Och vad står det? 1782? 1782. Ja. Kan man lita på det så att säga? Ja, det tycker jag man kan. Men jag tror inte, tyvärr inte, att det är småländskt. Nej. Utan jag vill hellre ha det västerut. Kanske Västergötland. Jaha. Kanske Sven Erlandsson, som är verksam
i Västergötland vid den här tidpunkten? Är det värt något? Jag vet inte. För mig är det värt. Jag har liksom växt upp med det. Men det är många som tycker det är fult rent utav. Och så spökar det. Den där dörren öppnar sig ibland och det tycker de är läskigt, mina barn. Det säger du? Ja. Den öppnar sig? Ja, det är inte lätt öppnat. Nej, öppnar sig inte av sig om man stänger det lite slarvigt, ja, då kan det öppna sig. Men sen tycker jag att den här nyckeln är så ovanligt blank. Du menar att... Den själva... Du putsar inte den? Nej. Det kanske är någon som... Spöken. Eller hur? Ja. Ett spöke som putsar nyckeln. Det räcker bara att han tar i den så blir den blank. Ja, precis. Värdet. Jag säger, med allt vad jag har sagt här, 60 000–80 000. Oj. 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 Ja. Ja, men det är ju fantastiskt. Det är fantastiskt. Ja, jag tycker det är med. Det var roligt att sa det. Sagligt skick. Ja. Riktigt roligt. Jag blev så glad när jag fick se det här idag. Tack så bra. Tack ska du ha. Tack så bra. Från möbelriket är det inte långt till glasriket, och på Åfors glasbruk hittar man vår internationellt sett mest kända glaskonstnär Bertil Wallin. De här två katastroftillstånden med det smälta 1300 grader glödande massan som är som en vulkan. Och sen förvandlingen ifrån denna glödande massa till den totala motsatsen, is nästan. De där två katastroftillstånden har alltid fascinerat mig. Han är mästare i glas och en av våra internationellt mest kända glaskonstnärer. Och trots att han varit verksam i över 50 år så utmanas och fascineras han fortfarande av glasets magi. Det finns någon slags själ i det här materialet, där att man liksom kan blåsa sin ande in i ett transparent, osynligt material. Bertil Wallin växte upp i ett djupt religiöst arbetarhem med sex syskon. För Bertil innebar det religiösa tvånget en djup konflikt, och räddningen blev hans talang för konsten. Lusten att teckna och måla, den bara fanns där. Men sen till slut så gick jag en kvällskurs på Konstfackskolan. Och då upptäckte jag att tillsammans med människor som hade samma lust, att jag var inte så dum. Det gick ganska bra. Och där startade det. Det är det här jag ska syssla med. Ja, då visste jag. Det var en upptäckt att jag är nog född till det här. Om du nu gör den ganska vid så här och sen så håller du upp den i luften och låter den falla ihop lite grann. När Bertil Wallin gick ut Konstfack 1961 for han till USA och Los Angeles, där han fick arbete på en känd keramikateljé. Han slog igenom, fick priser och stor uppskattning. Kan du komma med det anfånget och lägga på... Men efter några år blev han rastlös. Han saknade glaset och han återvände till Sverige och fick jobb på Åfors glasbruk. Stopp nu och sen gör du likadant. Sakta snurr. Bra. Och det var här på Åfors glasbruk han upptäckte sandgjutningen, den urgamla tekniken att gjuta glasmassan i sand. Men att utveckla den tekniken var inte helt lätt. Nu vill vi att den här båten ska ha lite historia. Jag höll på att utveckla den här tekniken med sandgjutning från 60-talet till 80-talet, och de hatade mig här på bruket för det. Lökskärare. Här har vi en växelspak från en Volkswagen Golf. Den är också väldigt bra. Den lägsta kasten i hyttan är de som gjuter. De kan inte blåsa. De bara skyfflar glas i stora skopor. Men så hade jag en utställning med båtarna för första gången i New York 1980. Och då vände det. Och som allt annat så money speaks. Jag sålde. Då fick jag plötsligt support. Bertil, gör det du vill. Det är okej.
Ja, så där ungefär går det till. Bertil är idag hedersdoktor vid Växjö universitet. Han är professor i glas i både England och på Hawaii och han har ställt ut över hela världen. Folk är fascinerade och jag också är fascinerad av hur en absolut transparent yta kan bli en spegel, nästan som ett hologram. Internationellt är Bertil Wallin mest känd för sina skimrande glasskulpturer av båtar. Det är alltid en resenär med dem. Och huvuden. Skön att ta. Ja, den är skön att ta på. Frodiga och kraftfulla skulpturer som rör sig i en mystisk symbolvärld och som manar till eftertanke. Man är så van vid att glas handlar om transparens och att fånga ljuset. Det finns ju absolut ingenting av det i den här skulpturen, men ändå, det kan inte vara någonting annat än glas. Detta är glas för mig ändå. Det finns både en känsla utav inkräktare, men också trygghet. Som konstnär så kanske drivkraften är att jag har velat ta bort den där konsthantverksstämpeln, det söta, lättillgängliga, presenten, gillar de här ruffa ytorna. Jag tycker inte glas behöver vara bländande, utan det finns andra kvaliteter. Det finns möjlighet att innesluta en mystisk händelse. Det finns en möjlighet att bli friare i formen, spontanare och addera värden utöver det dekorativa och förföriskt söta. Vad har du för grejer då? Ja, jag har ingenting. Jag har, det är min käring, den som står där. Skolan och den skeden har vi. Och har en mycket gammal bröt. Hon börjar bli gammal själv med det jävliga. Men det får väl gå. Den här spegeln som ni har tagit med, den förbryllar mig väldigt mycket. Jaså? Varför tror du att den gör det? Den är så ful. Ful? Ja. Vi har den faktiskt inte framme. Inte? Nej. Utan den finns i... Den har vi ställt undan. Modellmässigt så skulle den kunna vara tillverkad på slutet av 1700-talet. Början på 1800-talet. Oj då. Det är gammalt. Sen finns det några små detaljer som gör att jag vill skjuta den lite grann in i 1800-talet. Och det är... För det första så är det de här mässing, de här beslagen här uppe. Och det är ett provinciellt tecken. Alltså man tog lite grann vad man hade som spegelmakare på landsorten. Man tog alltså till exempel ett mässingsbeslag i en spegel. Det här är nog avsett tillverkat för en möbel egentligen från början. Men alltså helt original har alltid suttit i den spegeln. Det som förvånar mig mest är glaset. Du ser att här nere har vi en skarv. Ja. Har du sett en gammal spegel tidigare? Har du tänkt på var skarven brukar finnas på en sån här, på sånt här spegelglas? Nej, det har jag inte gjort, men det brukar ju finnas skarvar. Ja, det brukar finnas skarvar. Och det brukar vara någonstans här uppe. Vi talar om det gyllene snittet. Alltså, så det ska vara 2/3 här nere och 1/3 här uppe. Och här är det precis omkastat. Ful spegel, säger du. Ja, då är det hopplockade delar. Hopplockade delar. Det blir bara sämre och sämre. Ja, det gör det. Fulare och fulare. Ja, det gör det. Men du... Vi sätter, tycker jag, ett värde på den här spegeln i någonstans runt 10-12 000. Det är inte 1 april idag. Nej, det är inte 1 april idag. Men vi sätter 10-12 000 ändå. Ni har ju fler fula speglar, eller hur? Ja. Åldersmässigt då så är dessa tillverkade lite tidigare än förra spegeln. Där står det 3 bokstäver. Nej, det ser jag inte. Men... Det står ANS. Jaha. Och det är en spegelmakare. Jaha. Och där har vi en rund stämpel. En bläckstämpel. Och det där är en stadsstämpel. Och den är lite suddig, så den är lite svår att se. Men
Med tanke på att den där nöten är förhållandevis lätt att knäcka. Han heter Anders Nordström, spegelmakaren som har tillverkat de här. Och kan vara verksam i Jönköping. Vad tror du det var brännskador? Eller? Brännskador. Ja, men det var det inte då. Sen finns det också en liten påskrift här nere. Där jag tycker att det står Per Hörberg. Ja. Och Per Hörberg är en småländsk 1700-talskonstnär. Som verkade i Stockholm. Som en väldigt känd person på 1700-talet. Detta är ju någonting som leder oss då till att Per Hörberg skulle kunna vara den första ursprungliga ägaren av dessa lampetter. Så förskräckligt värdefulla är de inte, men de är väldigt trevliga. Speglar, tycker ni ska hänga upp dem? Ja, vi får nog göra det. Det är nog en, kanske en 70 000 eller något sånt där. Det var det värsta jag har hört. Var det? Ja, det var det verkligen. Det var ju otroligt. Ja, det var verkligen glädjande. Ja. Är de lika fula fortfarande? Nej, jag börjar ändra mig och jag kommer hem så ska jag titta riktigt noga. Så ja, det tycker jag. Imorgon så kanske jag har någon helt annan uppfattning. Det kommer bli det snyggaste du har, tror jag, det här. Ja, jag börjar nästan att hålla med. Nu är det här en snusdosa från sekelskiftet. ALP. Och det vill vi inte se. Det är ju alpacka, va? Så att den är ju... Vad innebär det? Det innebär att det är en vit metall. Den har tyvärr ett ringa värde. Kan man använda den till Alvedon och allt lite annat? Nej, det går alldeles utmärkt. Men speldosa. Jag har ärvt den av min mormors kusin. Men jag vet ingenting varifrån den kommer eller så. Det är då en fågelspeldosa. Och genom att det finns ett fjäderverk i den, precis som en klocka. Ja. Sen finns det en bälg, ungefär som det är ett gökur man har på väggen. Ja. Och sen finns det pipor som ger det här ljudet. Och därför hoppar fågeln upp och sjunger. Jaha. Och den var ju väldigt bra skick. Ja. Fågeln var alldeles hel. Ja. Och dosan ser hel och fin ut. Mm. Den har ju inte använts, utan den har bara stått i en... varit i en låda. Ja, det tror jag är allra säkrast. För ofta så ser fågeln väldigt luktliten ut. Ja. Tidsmässigt, vad skulle du själv tro? Ja, den måste ju vara minst 100 år, tror jag. Någon gång slutet av 1800-talet kanske. Ja, det är väldigt bra sagt. Ja. Sent 1800-talet, kanske fram till 1900, någonting sånt där. Schweiz är de ofta gjorda i, men den kan också vara gjord i Tyskland. Ja. Och om vi vänder på den så har vi ett litet fack här bak. Där har vi alltså nyckeln. Och när fågeln har sjungit färdigt så får man dra upp den igen. Och det gör man så här på baksidan. Mm. Och här ska man kanske inte dra fjädern riktigt i bort. Nej. Så här har vi ett samlarföremål, definitivt. Vad ska vi sätta för pris på det? Ja... Den är väl värd några hundralappar i alla fall. Ja, det var väl lite väl blygsamt. Du får en chans till. Ja. 2000. Ja. Jag säger 15 000 i det här skicket. 15 000, ja. Ska den tillbaka nu i sin låda, eller? Den ska tillbaka till sin låda, absolut. Och sedan hamnar lådan i? I lådan. Ett gammalt kort här på min farfar, är det då? Ja. Han sysslar mycket med hotell gubbar. Ja. Vi har varit lite nyfikna på vad det är för tavla. Det är ju rätt charmigt tavla det här. Ja, visst är det? Ja, det tycker jag. Men jag kan säga att det är ingen kändis som har gjort den. Nej. Utan du får mer se till helheten och till måleriet. Ja. Då pryder den säkert sin plats hemma på vägen. Precis. Det kommer från mina föräldrar. Ja. Och det är min fars mor egentligen. Varifrån kom då din familj? Ja, det är ju från Nässjö här utanför. Skrinet i sig är nämligen det man brukar kalla för Västgötaskrin. Jaha. Kommer alltså från Västergötland. Jaha, det är ner. Typisk färg och dekor för de här skrinen. Då kanske vi ska lyfta på locket. Jaha. Och titta på insidan. Det är en fantastisk måleri. Man kan ju lätt kanske tro att det här är eftermålat på grund av att det är så starka färger. Men det är det här som jag tycker är så fantastiskt med detta skrinet, att man har varit rädd om färgen i alla dessa år och inte gjort någonting. Utan här ser vi faktiskt hur såna här skrin såg ut när de var nya och när de var målade i sin fulla färgprakt.
Och här har vi alltså en datering 1769. Och det stämmer väl överens med tillverkningen och stilen och allt sammans. Mm. Står på små kulfötter också, som ju... Kulfötterna var ju någonting som var väldigt vanligt under barocken till att börja med. Där man ser stora salskåp och kistor. Och även såna här skrin då, som har fått den här typen av fötter. Och då undrar man ju kanske lite grann vad ett sånt här skrin är värt. Ja, och där har jag inte tänkt så mycket på. Du har inga funderingar alls? Nej, det har jag inte alls. Jag skulle vilja säga, med tanke på den här fantastiska insidan... någonstans 10 till 12 000. Jaha. Ja. Så en fin liten charmig dyrgrip får man väl säga. Då får man tacka för det. Ja. Tavlan inte var så himla mycket värd. Är du besviken? Nej, men den har ju i alla fall en historia. Ja, den var från min farfars. Ja, den hängde på väggen när han till trädgubbar. Då är det ju så att när man tittar på baksidor, jag älskar baksidor, så finns det ofta information som man har nytta av. Och det där har du säkert läst. Det har inte gjort det. Det har du inte? Nej. Och vad står det där då? Docenten Carl Bovallius, Djurgården, Stockholm. Och ja, vet du vem han var? Nej. Han var en av dem som var med och skapade biologiska museet på Djurgården. Jaså du? Man talar om Koltoff, Bovallius och... konstnären som har gjort skärmen Brun och Liljefors. Jaha. Men så finns det en annan rolig detalj. Ja. Här så står det B. Liljefors Ångf Östanå 2. Ja. Och det där tycker jag är en rolig information. Den suger vi på medan vi vänder på skärmen. Ja, då gör vi så. Östanå 2 var en Vaxholmsfartyg. En gammal ångbåt. Jaha. Och sommaren, eller våren 1894, så får Bruno Liljefors ett jaktarrende långt ute i skärgården. Ja. I öppna havet, ute på Ljusterö, på Östra Lagnö. Och där kommer han att bilda konstnärskoloni just det här året. Ja, just det. Och dit ut till Östra Lagnö så kommer Liljefors som har jaktarrendet. Han har med sig Albert Engström. Det är då Albert Engström lär sig möta roslagsgubbar. Jag Acke kommer dit. Och dit kommer en tysk konstnär som heter Alf Backman. Ja, det är nog roligt det, pojkar. De hade roligt. Ja. Och de satt på kvällarna när de hade jobbat klart under en stor ek. Och den där eken finns kvar. Och man bytte strömming mot punschkaggar. Jaha. Så kan jag tycka att... kanske har jag sett bättre rävar tecknade av Liljefors. Det har jag gjort också. Jag har en hel del rävar till. Men det jag bara tycker att det som är fint är att mamma sitter här och så stolt över sina ungar. Ja. Och den där han sitter och tittar. Den där att han biter lite i svansen där han syns hur förbannad han blir och så vidare. Ja, det är det jag tycker är trevligt. Men det är ett helt annat liv i bakgrunds... scenarierna i den här målningen jämfört med den ganska stela revfamiljen tycker jag. Men det är en fantastisk bild tycker jag. Jag tycker om den här bilden och jag har den här på kontoret, den här tavlan. Men har du den på kontoret? Ja, på kontoret, ja. Varför har du den inte hemma? Nej, jag har så mycket där ändå. Hur har du fått tag på en sån här? Den köpte jag i Eksjö för ungefär 24-25 år sedan. Jag köpte en 7-8 Liljefors på en gång. Det kostade mycket pengar. Oj, det kostade mycket pengar. Och har det varit en bra affär? Det vet jag inte. Vad? Jag har inte sålt någon tavla. Jag har varit så dum så jag bara köpt. Vad har du betalat för den här om jag får fråga dig? Jag har gett 1,5 miljon för den. Det här är ju någonting som naturligtvis gör att marknaden blir ganska liten. Ja, det är klart. Det är många som inte kan härbärgera en sån här målning. Du... borde få omkring någonstans mellan 1,2 och 1,5 miljoner. Det är vad jag tror att marknadsvärdet är idag. Mm. Med beaktande av att vi har en föränderlig värld. Det här är vad en ung generation nästan kallar för seniorpuls. Ja, jag har ett bud på den här på 2,5 utom konsthandlare. Och du har inte slagit till? Nej. Men jag tror att jag känner mig rätt komfortabel på min nivå. Jajamensan. Sen kan alltid... saker och ting utfalla
i bonus. Men denna enorma fabless för Liljefors, har det varit penningplacering eller har det varit med hjärtat du har köpt dem här? Bägge dera. Jag gjorde en reavinst på 70-80 miljoner ett år. Och då köpte jag ganska mycket tavlor. Och då köpte jag ut av Zorn och jag köpte ut av Carl Larsson och jag köpte ut av Liljefors. Jag har bara köpt sådana. Du har valt de gamla klassikerna. Ja. Ja, det är ju ett hyggligt kontorsmöblemang måste man ju ändå säga. Det var något speciellt med Bruno Liljefors och rävarna. Han kom liksom dem närmare än någon annan. Här i bilderna från hans gård i Österbybruk får vi en del av förklaringen. Bruno Liljefors hade ett eget inhägnat rävgryt. Bruno Liljefors föddes 1860 i Uppsala och intresserade sig tidigt för två saker, konsten och djuren. Så det blev konstskola i Stockholm och studier i djurmåleri i Tyskland. Och det var djurens dramatiska vardag som skulle stå modell på hans tavlor. Förutom rävar så intresserade sig Liljefors mycket för sjöfåglar. På Bullerön i Stockholms skärgård spenderade den jaktintresserade Liljefors och familj sina somrar nära djuren och naturen. Liljefors målade, barnen lekte med såväl ormar som ekorrar och då ordnades det kalas för konstnärsvänner. Taket kan berätta att det förekom både röka och kröka. Det var djurmåleriet som gav honom hans försörjning och med 8 barn behövde Liljefors måla många tavlor. Med åren blev familjefadern Liljefors mer ekonomisk i sitt måleri. Han tog emot beställningar på exakt antal rävar och djur i tavlan och gick det bra med snölandskap så var det positivt eftersom det gick lite fortare att måla när man slapp måla tassarna. Men Bruno Liljefors gjorde mer i sitt liv än att bara måla. Som ung hade han en akrobatgrupp tillsammans med sina bröder. De akrobatiska färdigheterna var bra för hans konstnärskap, tyckte han. Det var så praktiskt för en naturmålare att kunna klättra 20 meter högt upp i en tall för att studera ett fågelbo på nära håll. Vad ska du med den? Kolla, är det din egen? Nej, det är min farmors farbror. Lycka till. Ja, tack. Ska vi lyfta av vårhatten här? Jaha. Fantastisk lampa du har med dig. Ja, den är vacker. Vi har fått ärva den efter min mans mamma. Mm. Och hon har i sin tur ärvt den från en familj i Stockholm. Det är ju lite ganska harmoniska former, lite jugend, va? Det är lite blomartat och lite en kvinna som slingrar sig upp och håller en liten växande historia här. Ja. Det finns ju skruvar här. Varför är det det? Lampfästet skulle jag gissa. Lampfästet, nej, men lampkupa. Ja. Den har nämligen haft en sån här kupa på sig. Oj. Så den har haft alltså en annan glaskupa. Vad är det för material då? Jag vet inte, jag tror att det är brons. Ja, men det är ju vitt. Det är alltså försilvrad brons. Är det? Försilvrad brons är det. Och du ser bronsen lyser igenom på de små bröstvårtorna här. Ja, så ser man att någon har varit och killat på dem ofta. Och då blir det lite så brons och tittar igenom. Du har sett att den är signerad också? Ja. Där står Herman Bergman, född. Vad betyder det? Det vet jag inte. Jo, det är Herman Bergmans konstgjuteri i Stockholm. Som var gjutare. Ja, Astrid Bergman Tobbs pappa för övrigt. Oj. Och det var han som hade ett stort konstgjuteri som väldigt många konstnärer utnyttjade. Och vänder vi ytterligare ett varv till så hittar vi här konstnärinnan Gerda Springhorn. Född på 1860-talets slut och levde ganska länge. Hon levde in på 1950-talet. Mm. Men denna är gjord alltså någonstans 1910-1915. Och här har du sett här vad det som finns här nere. Det är drunknande kvinnor här som kommer ur havet. Ja. Så det är alltså födelsen ur havet som det här symboliserar, de här kvinnorna. Det har jag inte sett. De har du inte sett förut, nej. Så att nu
blir ju familjen ännu rikare, för nu är det ju inte bara en kvinna som har stått och hållit den, utan nu finns det fyra till. Så nu är det fem damer helt plötsligt. Fem unga tjejer som inte åldras. Nu är det ju ett aber detta att ni har gjort om lampan så att den har textilskärm. Den hade haft ett större värde naturligtvis om den hade varit originalskärm i glas på den. Var det sånt här vitt glas då? Eller? Ja, det kan ha varit med förkärligt ett färgat glas, kanske lite flammigt, rosa eller grönt eller liknande. Va? Så att det, hon håller liksom en flamma upp ur havet. Värdemässigt, vad tror du att man får för en sån här idag? Jag vet inte. Den måste vara värd något. Ja, det är den ju. 5 000. Ja, jag kan betala 15 000 också. Mm. Och är det så att man skulle få till en skärm som ser ut som den passade, och då kan man leta i katalogerna hur den har sett ut, så kan lampan vara värd både 20 och 25 000 också. Mm, det var roligt att höra. Ja. Ska du reda på hur mycket den var värd? Ja, han sa runt 4 000. Är du nöjd med det? Ja. Vad ska du göra med pengarna? Ja, jag vet inte. Ska du sälja den? Kanske. Jag har faktiskt ingen aning om boken överhuvudtaget. Jag vet bara att den har liksom följt med släkten. Det är en djurbok, och det är inte vilken djurbok som helst, utan det är Magnus Aurelius Historia Animalum från 1750. Och det här var en av de absolut första riktiga handböckerna i zoologi i Sverige. Och jag tycker att det är en fantastisk bok, för om du har bläddrat i den så vet du ju redan det här, att om man tittar lite så bakom den här titeln så döljer sig ju de här fantastiskt fina träsnitten. Här har vi till exempel lodjuret. Ser ut så där. Och så kan man bläddra vidare, så finns det inte mindre än 50 olika träsnitt. Här har vi räven som har tagit en höna. Och till och med så finns det lite längre fram en människa. Så även människan ingick i det här djurriket. Och den har också en lite rolig utgivningshistoria. Den är nämligen inte utgiven som man ger ut en bok idag. För idag så går man till bokhandeln och köper en bok, och så är den liksom färdig som bok. Men den här är utgiven som en tidskrift. Okay. Så att det kom några papper i veckan. Ett ark i veckan gavs det ut. Så det tog honom 2 år att ge ut boken. Så den här är, trots att den inte är helt perfekt, i ovanligt fint skick. Man ser den sällan i alla fall ute på marknaden. Sen bryr du naturligtvis inte om hur mycket den är värd. Jo, det gör jag nog. Ja, jag skulle säga att åtminstone 20 000, 25 000 kanske. Det är inte dåligt, va? Nej, det var inte dåligt. Titta, jag försöker dra upp den här, men det går ju inte. Jag har nämligen aldrig sett Max. När han får tag i en sån här så måste han dra ut och titta. Ja, nu kunde han inte göra det. Eller, stämmer inte det? Det ska inte du se så glad ut för, va? Var har du hittat den här någonstans? Den har jag hittat i Nässjö faktiskt, på Röda Korset. Fick förslag att det kunde vara någon del till någon lampa. Ja, just det. Att den kupan så att säga. Ja, på något sätt. Ja. Och jag kunde inte riktigt förstå vilken del av lampan, men jag köpte den och eller frågade vad de skulle ha för den, och en tia. Absolut. Var det värt? Så du gav en tia i alla fall då? Ja. Då fick du en halv lampa bara. Ja, ja. Och okay. Sen så funderade jag lite på om det möjligen kunde vara en vas också. Ja, just det. Du menar om man då inte har den så, utan att man vänder på den och sätter den så? Ja. Ja. Det här är en liten vas som när du kommer tänkte jag, är den svensk eller är den fransk? Mm. För du kan hitta precis likartade som ser ut så här i det här formatet, och med just den här typen av blommor som är gjorda vid Kosta faktiskt. Okay. Kosta glasbruk, och då är det ofta en glaskonstnär som heter Carl Lindeberg som gör dem. Och Carl Lindeberg var då inspirerad av en välkänd fransk glaskonstnär, och han hette Emile Gallet. Den här då lilla vasen är signerad, det har du kanske inte tänkt på? Alltså det var någonting som jag tyckte såg väldigt modernt ut. Ja, precis. Och det här är, det är faktiskt en signatur. Där står Galé, där man vet vad man ska leta efter. Okej. Okay. G-A-L-L-E med apostrof. Okej. Okay. Så du har alltså då köpt en liten vas för 10 kronor utav en av Frankrikes mest kända formgivare, Emile Galé. Som är då en, ja, drygt 100 år gammal. Wow. Ja, det är inte dåligt. Det var jätteroligt. Vad skulle du vara beredd att ge för den om du nu om den dyker upp på loppis igen? Ja, men det kanske 500 kronor. Jag vet inte. Jag tror att du kan
betala 500 och du kan betala 1000 kronor och du kan betala 1500 och du kan betala 2000. Mm. Kommer vi upp på 2,5 då börjar det bli så att man upplever att ja, det är väl ungefär vad du får för den om du skulle sälja den på en kvalitetsaktion. Okay. Så ja, men det var ju en rätt god förtjänst ändå måste man säga. Det var jätteroligt. Ja. Jättekul. Ja men du, den där, är det inte ändå dags att ta av den? Menar du att du skulle klippa av fingret eller ringen? Ja. Det är billigare att ta fingret men jag skulle nog föredra ringen. Ja, jag tror det. Men är inte frågan värdet? Jo. Du får väl välja om det blir problem. Fingret eller ringen efter värderingen. Det är inga problem, hörru. Jag har tagit med mig en vas efter min mormor som jobbade i en antikvitetsaffär i Stockholm någon gång på 60-talet. Ja. Och sen vet jag inte så mycket mer om den egentligen. Nej. En väldigt vacker vas tycker jag och en väldigt klassisk vas, kinesisk. Det är väldigt viktigt just det du säger att hon köpte den på 1960-talet. För det är innan man började göra kopior av den här typen av vas. Okay. För det här är en av de mest kopierade designer som finns i Kina idag och som kommer ut från Kina idag. Här nere har vi en massa defekter, det vill säga massa nålstick. Den är sliten, lite apelsinskrynklig här i glasyren. Och det är typiskt för 1800-tals och tidigt 1900-tals vaser från Kina. Så att det är äkta vara. Men det är inte helt äkta, för i botten här så står det ett märke. Och på det står det kejsar Qianlong. Och han var kejsare 1736-1795. Och vasen är alltså inte så gammal, utan den är alltså 100 år senare. Och varför gjorde man så då? Ingen aning. Nej, det är ingen kopia, utan nej. Den här typen av vas är från 1700-talet, så då, även om man gjorde den på 1800-talets slut eller på 1900-talet, satte man på det här märket. Det är som en tillägnan till den här kejsaren. Okay. Och kvaliteten är absolut lika hög. Och din mormor gjorde då ett jättebra val som då skaffade sig den här på 1960-talet. För då, troligtvis, då tyckte vi att det här är ju inget gammalt alls det här. Och det är liksom, var jättebilliga. Mm. Så att hon köpte den kanske väldigt hyggligt då. Ja. Men det skulle inte du göra idag om du fick ut och försöka köpa den här. Den skulle kosta en bra slant. Vad är en bra slant? Ja, vad tror du? Jag har ingen aning, jag kan. Du får lov att gissa. Vadå? Några tusenlappar? Några tusenlappar, ja. Många tusenlappar då. Många. En bra bunt. 50? Ja, 50, just det. Rätt, 50. Rätt gissat. Ja. Ja. Och hade den då varit från 1700-talet som det där märket var, då hade vi lagt på en nolla till. Mm. Men det kan jag tyvärr inte göra. Nästa vecka kommer vi till Kungsbacka och vackra Tjolholms slott. Lägg fram handen. Titta nu. Tänk om han vore så här jämt. Där Claes får titta på ett riktigt vindsfynd. Vad är vi uppe i nu tror du? Har det blivit 20-25 000? Det beror på vilken valuta. Alltså det säger du till mig. Peter får klappa på en raritet. Och hjälp! Men du, om jag lägger till 25 till då? Vad är vi uppe i då? Va? Och så går vi bakom kulisserna på vår mamma, The Antiques Roadshow i England. Välkommen till Antikrunden. Se oss då. Thank you very much. Har du något spännande med dig? Man kan njuta av den. Absolut. Ja. Det är bara att vända på här. Det finns ju inte en vettig snickare vid denna tidpunkten som håller på det här sättet. Speglar, tycker ni ska hänga upp dem? Ja, vi får nog göra det. Det är nog kanske en 70 000 eller något sånt där. Det var ju otroligt.